S, lyssna på 101. Ja, då är vi framme med 101. Det är ett fordon, ingen spridningsrisk på det här. Det är ensamt fordon med helt övertänt på vår släkting, slutgång. Har uppfattat. 101 är framme och ett fordon som är helt övertänt, men ingen spridningsrisk. Har ni släkt? Klart slut.